Was noch selten wie immer, oder? Willkommen. Och tar du inte så att du bara ser nycklar och lådor. Vi får se vad. Vad är lagde? Mm.
Nej. Skulle öppna igår. Det är inte många lådor kvar. Ja, ja. Fan, ska jag vara fem lådor så har du två knivar. Ja, vadå? Mr. Tweedy fick tre knivar på sju lådor. De nya, alltså jag ville ha, skulle öppna bara de nya. De är lite dyr, men... Jag ligger långt efter. De kommer att snygga i alla fall. Du fick en cold blood. B90. Slänger du ut sig om du får en kniv så. Åh, det var Static Fire för att jag såg det. Det hade varit fint. Åh, nästan allt väger fint. Thank you.
Prominent. Hur? Ja. Den har gått förbi Pfizer men startat två gånger för. Då hade jag kunnat få den av det. Det kommer nu. Nej, okej. Jag fick det nåväl sen. Gör du med dämpan en kort eller odämpan? Oh my god. Säg inte vad du får i dem. De är de roliga väskorna.
En Blue Lemonade. Det ligger fan två lådor bakom det. Den lågan är ganska snygg. Rose Cam. Ja, du har precis börjat på de andra. Åh, det var Ashimov. Fick ju gå där, vad gnäller du?